Varmt välkommen till Väckefjärdens golfklubb för dagens äventyr. Som ni ser så har vi med oss Kent Forsberg. Så vi ska söra lite minnen från din tid från Tre Kronor. Och även ska du få visa runt på banan här. Ja, den är ju riktigt bra skick nu. Så att, jag hade ju hoppats att vi skulle få sol och värme idag, men det har man inte alla dagar här uppe. Nej, men vi har väl ändå en plus 30, va? Ja, ungefär. Men du, vi hoppar in i bilen och drar, ja, då. Det kan du vi kör. Göra. Ja, det låter bra det. Själva idén då med att starta en golfbana, hur kommer det nu? Nej, det var några affärsfolk som var bort i Denver och träffade Peter. Ja. Just då jobbade jag i Berlin, jag tränade Eisberg i Berlin. Ja. Så Peter ringde och sa nu ska vi bygga en golfbana för Väckefjärden. Vad tänkte du då? Ja, en av hans vilda idéer. Ja, här är det riktigt fint. Ja. Du tar med klippbilder här, eller? Om vi kollar just på det här hålet, signaturhålet som du säger. Har du speciella minnen härifrån, eller? Ja, jag har faktiskt det. Jag slog i vatten här en gång och så går jag fram och... En gång? Ja, nej, men jag försöker hålla mig på den här sidan. Ja. Jag stöttar ner i vattnet och då går jag hit bort och... droppa då och då är det en sån här stor råtta där som kliver upp därifrån och jag sprang ju därifrån. Jag förstod inte vad det var heller. Då är riggan tävling här du. Ja, jag har gjort det. Jag tänkte kolla hur duktig du är. Ja, hur duktig jag är. Ja, precis. Vi ska putta här. Vi ska gå upp på 18:e green, sista greenen då och om puttingstävling. Ja. Ja, men titta, vi har ju ett riktigt proffs på grin redan. Uffe! Du är redan här! Jajamän! Tjena Fredrik, hej Kent! Hallå, hallå! Har du tjuvträna? Det kan jag behöva. Det är nog fler som behöver. Två bollar var då? Två bollar var. Och vem börjar? Jag tycker att gästerna får börja. Ja, det har jag. Ja, men inte så tokigt. Står där. Vad har vi för bedömning där? Det var väl... Det var okej, men inget mer. Oj, oj. Ja, det var helt okej. Kent Forsberg, hål 18. Och alldeles för hårt. Och lite för hårt, du är för stark. Ja. Han går upp i ledning. Vik av. Jobba då. Jag tror att du tar den, eller? Fram emot stocken nu, Baj. Vad säger vi? Jag tror att barnägaren vann. Vi delar på segern. Det var bra. Det var det jag väntade på. Grattis, grabbar. Tack. Luf Kent, jag tänker att vi ska åka in till Strandkaj och kolla på Sveriges premiär mot Danmark alldeles strax. Har du något minne från någon premiär? Under dina år så förväntat det? Nej, det har jag egentligen inte, utan det är nästan preskriberat. Det är ju så länge sedan nu så att det är väl närminnet som försvinner först. Nej, det är inget speciellt. Nej, du var ju förbundskapten mellan 95 till 98, rättar man med fel. Ja, jag tror rätt. Ja, du ser. Och silver avslutar med ett guld. Vad har du för minnen från din tid som förbundskapten? Ja, det är ju framförallt det året när man vann guld då i Zürich. Ja.
och allt runt omkring. Det är ju resa som är riktigt det roliga egentligen. Ja. Hade ett fantastiskt gäng med Mats Sundin som kapten och vi träffades i Stockholm och spelade hockey games först. Och ja. Vi hade en fantastiskt rolig tid. Jag pratade med dig innan här och då kom vi in på din kavaj. Vart har du den? Den är nog sälla jackmarkerna. Det kom nog lite för mycket skumpa på den så att den fick nog inte ens följa med från Zürich. Nej, jag tänker med det. Men det var ju mycket snack liksom om hur man får låsa NHL-spelare till VM och det hade ju du aldrig något problem med. Vad var nyckeln för dig liksom med att få killarna att ställa upp och komma hem och spela? Nej, men jag åkte runt. Jag åkte runt och pratade med dem och sen hade jag ju väldigt god hjälp av Gunnar Nordström också som har en väldigt bra kontakt med dem. Så jag åkte runt och pratade med nästan varenda en och det som var roligt var ju att efter OS som inte gick så bra då, att alla egentligen som kunde ställa upp. Mm. Så journalisten Gunnar Nordström, det var ditt hemliga vapen, jacken på NHL-spelare? Ja, han hjälpte till och se till att få telefonnummer och adresser och allting. Så att han hade jag mycket hjälp av. Men jag kan tänka mig annars så är det inte svårt. Vi bara ringa och säga Peter nu kommer, annars får du ingen veckopeng. Vi gjorde ett uppgör ganska tidigt att jag skulle stå för hans utbildning och pengar till han var 18 år. Ja. Och sen efter 18 år skulle han se till att jag hade det ekonomiskt. Han är riktigt bra uppgörelse. Ja, det tycker jag. Och han gick ju med på det. Så ja. Att, gäller den idag då, antar vi? Sådär. Då gör vi så här. Då åker vi och kollar på premiären. Ja, det kan vi göra. Häng med. Absolut. Om jag säger Danmark, vad tänker du på då? Öl. Jag sa att Sverige skulle vara spelförande. Det känns som för andra dagen i rad så får jag äta upp mina ord här. Här är du. Här ser ju ut som Lettland, Kanada här. Men det har inte varit många skott från Sveriges sida. Ja, nu ska jag ut och jobba lite grann. Jag får tacka för maten, det var jättegott. Det är vi som ska tacka för att du fått umgås den här dagen. Ja, det var trevligt att få prata med Uffe lite ishockey också. Fortsatt trevlig dag så fortsätter vi heja på Sverige här. Ja, nu får väl slå ett signal till De Garpen att de sätter lite fart på dem. Ja, får göra det. Mm. Tack för kaffet, ja. Oj! Oj, aj, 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 aj. Nej, vilket flyt. Du känner ju alla, vi kan ju inte gå. Ja. Titta! Så där gör en kapten. Nej, nej, nej. Uff. Oh. Oj, oj, oj. Ja, det är ju snyggt. Det får man göra. Det är snyggt. Jobbar vi igång där, Uffe. Vänner okay. I tredje perioden. Ja, annars... O-C-K-E-I Hockey! Patrick, ja. God natt. Svenske dräpen. Där, ja! Vet du vad det bästa är? Det är 9.04 kvar. Bra, nu är du på tå. Nej. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Tuff start, förlust mot Danmark. Första gången i VM-historien. Ja, jag saknar nästan ord faktiskt. Det var ganska plågsamt att titta på den här matchen. Mm. Jag tycker det... Vad saknas? Ja, men det mesta egentligen. Men så aggressiviteten och jävlar anammat liksom. Men även rent taktiskt så tycker jag att det saknades ganska mycket. De kom liksom inte igenom den här danska taggtråden. Frustration. Men vet du vad det bästa är? Det kommer en ny match imorgon. Korrekt mot Belarus, vad tror du? Efter det här så vet jag inte vad jag ska tro. Men det kanske, jag tänker väl ändå någonstans att Belarus är snäppet sämre än Danmark. Så att en svensk uddamålseger, kan man våga hoppas på det? Är det för mycket begärt? Nej, vi hoppas på det. Jag hoppas till och med på tvåmålseger. Tvåmålseger? Mm. Okej, 2-0. Samma. Tid, samma plats eller så här. Vi ses. Vi ses.